I den här filmen ska jag prata lite om vad det innebär att vara källkritisk på nätet. Jag heter Kristina Alexandersson och är ansvarig för digitala lektioner. Och ifall du gillar den här filmen, då vill vi att du ger oss en tumme upp. Och så börja prenumerera på Internetstiftelsens kanal så att du kan följa alla våra nyheter om digitala lektioner. I filmen kommer jag att berätta vad du ska tänka på när du ska vara källkritisk på nätet. Och du kommer få konkreta tips på hur du kan jobba med det i skolan. Källkritik handlar ju om att ha kunskaper, och det gör det ju oavsett om man ska vara källkritisk på nätet eller om man ska vara källkritisk mot artefakter eller historiska källor. Jag brukar säga att Sven-Erik Lidman, han har formulerat det där allra snyggast av alla. Han har nämligen sagt, om man inte har ordentliga kunskaper så kan man heller inte förhålla sig kritisk till saker. Och det är det källkritik handlar om. Det handlar om att ha gedigna kunskaper i ämnet. Det vill säga förstå fakta, ha grundläggande fakta. Men det handlar inte bara om att förstå ämnet i sig. Utan det handlar också om att förstå hur källor fungerar. Och hur källor på nätet fungerar. Och då måste du också ha kunskaper om hur internet fungerar. Och för att vara källkritisk på nätet så behöver du också ha kunskaper om hur du själv är som person. Eftersom så mycket av algoritmerna på nätet beror utav hur du beter dig och vad du gillar och inte gillar. Och det kommer att påverka vilka källor du får ta del av. Vi på Internetstiftelsen, vi har tagit fram en lektion som undersöker just det här och som utvecklar din källkritiska förmåga. Och jag vill tipsa om att du ska testa den med dina elever. Lektionen heter Undersök sökalgoritmerna. Och det finns en länk här nedanför filmen, så det är bara att klicka på den. Och lektionen, den är uppbyggd så att det första man gör, det är att undersöka vad är en algoritm? Vad är det för någonting som karaktäriserar dem? Och sen testar man algoritmerna. Och i slutet av lektionerna så får eleverna möjlighet att diskutera algoritmernas betydelse. Och på så sätt så lär de sig mer om att vara källkritiska. De får ökade kunskaper i ämnet. Det vill säga, i det här ämnet handlar det ju om algoritmer. Men de får också kunskaper om hur källorna kommer till dem. Och de får testa och undersöka. Och så får de framför allt fundera på hur de själva förhåller sig till den information som de tar del av på nätet. Innan du går nu så vill jag att du kollar under videon. Och se till så att du verkligen kollar igenom de länkarna som är här. Glöm inte att prenumerera på vårt nyhetsbrev så du får alla uppdateringar som vi har från digitala lektioner. Och ge oss en tumme upp om du gillar vårt innehåll. Skriv gärna en kommentar så jag kan förklara ännu mer. Och testa lektionen.